Tar vi denna här då, så har vi här uppe har vi, detta är taget från vänster, så att det är om jag står så här, så ser ni min vänstra sida, och bilden här borta, den då, det är den bilden, och sen den här nere, taget underifrån, och då är det pannan där, så det är taget så här liksom underifrån, hjärnan underifrån, och sen den nedersta högra, den här borta, det är taget rakt uppifrån, pannan så här liksom, ni ser vad de har skrivit ut pannan, framåt det här då. Och hjärnan, som ni ser väcken, här kan jag tydligt se, här ser jag väldigt tydligt att det är det motoriska, sensoriska centrum. Det är likadant där. Man brukar se det väcket väldigt tydligt, som är mitt på hjärnan. Likadant om man går upp här uppe. Så har vi, här så ser man motoriska, sensoriska området. Och vi går tillbaka till andra sidan här. Motoriska, sensoriska. Det är väldigt tydligt det väcket som går ner här. Att det är just i det området. Så att när man öppnar upp och tittar på någons hjärna, det området brukar man se tydligt. Om man har en tumör, jag har varit med en gång där jag har sett en tumör som satt här framme. Stor som en pingisboll. Och då fick vi hålla hjärnor från en hjärna från en död person, en kvinna som dog. Men hon dog inte av tumören, hon dog av andra saker. Men de upptäckte sen när de hade skurit i tur henne och tittat till henne. Hon hade donerat sin kropp, det kan man göra till forskning. Hon hade donerat sin kropp och då fick vi se tumören stor som en golfboll eller pingisboll. Och den satt mellan pannan. De här i pannan då, mellan hjärnhalvorna. Och hjärnhalvorna tvingas ut på sidan, så de, nej, hon hade ingen bula för det innanför skallbenet, så syns inte. Men hjärnan tvingas ut, så att den delen här och den delen här, hon tvingas ut åt sidorna. Och blir den tumören för stor, så kommer hon få personlighetsförändringar. Men det hade hon inte. De kan inte, de som kände henne, säga att hon förändrades personlighetsmässigt. Men många av de som får tumörer här framme får personlighetsförändringar, så de blir på ett annat sätt. De blir en annan typ av människa. Många av dem, när man märker det, antingen var de otäcka, hemska, otrevliga, så blev de jätteglada och trevliga och euforiska och bara jätteannorlunda. Eller tvärtom. En glad människa, positiv människa, kan bli väldigt negativ, kan bli fruktansvärd i humöret. Och inte, man känner inte igen personen längre, för det var en form av personlighetsförändring. Ja? När man får en bula så är det en blödning, men det är inte en blödning i hjärnan, det är en blödning utanför skallen, alltså mellan huden och skallbenet. Så du får en blödning där i det området, så får du en bula. Och den brukar gå ner efter en dag eller efter någon timme, det är lite olika från person till person hur hårt smällen är. Men det är inte hjärnan som tar skadan, det är utanför. Så bular är inte jättefarliga, men om det är en hård smäll kan ju hjärnan ta skada ändå av smällen. Här har jag en bild på vänster och höger hjärnhalva. Vänster och höger hjärnhalva har olika funktioner och de kommunicerar med varandra. Och här har gjorts en bro då. Ni kan se där är en bro på bilden. En övergång och där är fler broar. Den där bron då, det är alltså kommunikation mellan höger och vänster hjärnhalva. Och det är inte vanligt att folk har lika starka höger och vänster hjärnhalva, utan man brukar ha en som är lite bättre. Någon som man är lite mer på. Och tittar man på höger och vänster hjärnhalva, så vänster talar, skriver och räknar. Den sidan är bättre på det. Medans höger hjärnhalva, den som är då denna sidan här, den är mer kreativ, konst, musik och liknande. Den delen har jag själv mer av än den talar, skriver och räknar. Och ändå är jag matematiklärare. Men detta är min sida. Och matematik kan också vara väldigt kreativt. Man kan kreativitet, precis. Ja, tror du eller ej. Jag är väldigt bra på att exempel göra saker i lera. Rita kan jag om jag får tid på mig. Ni har skrattat åt mina ritningar. Men när jag ska rita snabbt, då blir det som det blir. Men får jag tid på mig så kan det bli väldigt fint. Och det är inte min egen personliga åsikt bara. Utan, har du inga teckningar hemma? Jo, det har jag. Jag ska ta hit dem så kan ni få se. Jag har inte lagt dem på mobilen. De är över 20 år gamla. Men man måste träna det här sinnet. Har man läggning för någonting måste man bibehålla det genom att träna det. Även en gitarrist som är duktig måste bibehålla. Annars så tappar de i sin förmåga en del om man inte fortsätter. Men tittar man på andra sidan då, så när man har gjort grå här, tråkig, talar, skriver, räknar. Då är det så att många vänsterhänta, jag är vänsterhänt, har en starkare högersida. Därför att högersida styr vänstersida. Höger hjärna styr vänster del. Så när jag viftar med vänster arm och vänster ben, så är det min högra hjärnhalva som gör det. Och när jag viftar med höger arm och höger ben, så är det min vänstra hjärnhalva som styr det. Så det är en korsning någonstans under hjärnan som kopplar om så att vänster och höger styrs av olika sidor av hjärnan. Det som är konstigt här skulle jag vilja säga, det är när vänster och höger hjärnhalva styrs,
Så synen är en ganska märklig grej. Därför att synen styrs både till höger och vänster. Om man skadar höger sida av hjärnan. Se hela den hjärnan dör. Höger sida. Och framförallt synen är skadad där. Då kan inte jag se det som är till vänster. Det har inte vänster öga. Utan det är det som är till vänster. Jag kan inte se det som är till vänster. Om jag tittar rakt fram så har jag inget periferiseende till vänster. Men till höger ser jag allt. Det här, nu kommer det märkliga. Se om ni hänger med. Man förstår inte det. Så får jag en tallrik framför mig. En rund tallrik full med mat. Så förstår inte jag att det är mat till vänster. För att min hjärna säger till mig. Där finns ingen mat till vänster. Jag kan inte se det. Det finns inte. Det är samma sak som att ni hör någon prata här inne. Men ni ser ingen. Så här finns ingen. Eller hur? För ni kan inte se mig. Om jag var osynlig nu så kan ni bara höra min röst. Men han kan inte vara här inne för vi ser inte honom. Vi litar så blint på vår syn. Så att hjärnan gör det också åt oss. Så att personer med sådana skador. De måste lära sig att snurra tallriken 180 grader. Så de kan se andra sidan. De fattar inte att de ska titta till vänster. För att se maten till vänster. De måste snurra tallriken. Då ser de all mat. Oj! Och då ser de en full tallrik med mat. Fast det är en halv tallrik. Sådana experiment gjorde jag på väldigt många skador som har fått de här hjärnskadorna. Och det blir väldigt intressanta saker som händer. Men synen är väldigt uppenbar. Man kan göra sådana tester där de ser ingenting till vänster. Så en person finns inte på vänster sida. Går de över till höger sida så, whoops, så har de dykt upp som ett trolleritrick. Tänk en hel publik med samma skador. De ska bli väldigt förvånade när någon kommer och går hela tiden i publiken. Men ganska elakt experiment. Om vi går vidare. Ser ut som att det pausar, men har inte. Vi får... IQ har vi kommit till. Och IQ, intelligence quotation, eller intelligence quote, det är alltså mängden intelligens på något sätt ihopräknat. Statistiskt sett med hela befolkningen. Och det innebär att om jag har ett IQ på 100 och max är 200 och minst är 0, så IQ 100, det är det medel har. Medel av populationen har 100. Men ligger man högre än 100 så ligger man över medel. Och under 100 så ligger man under medel i Sverige då till exempel. Och om man då har till exempel ett IQ över 100 och är 20 år gammal så har man inte samma IQ som någon som är 30 eller 40 eller 50. Så det är åldersberoende. Så man kan inte jämföra ett barns IQ med vuxen för man måste jämföra det med åldern. För att IQ får man och det ökar med ålder. Sen finns det en gräns då IQ inte förändras mer. Men än så länge så är både jag och ni förändras vårt IQ och det ökar. Sen kommer det till en punkt i livet och det börjar förändras och minska också. Så man måste ta hänsyn till åldern. Sist jag gjorde ett IQ-test och gjorde det 9-10 på kvällen. Satt en timme och gjorde det på nätet. Sen kunde inte jag sova från 2 på natten. Min syster gjorde samma IQ-test och hon kunde gå och lägga sig nästan direkt efteråt. Vi fick samma IQ. Konstigt. Min hjärna gick igång. Alltså det var det värsta träningspass jag varit med om för min hjärna. Fy för vad jag tänkte. Och hon bara kunde gå och lägga sig efteråt. Vi fick samma IQ. Så hon behövde inte anstränga sig lika mycket. Det finns det olika typer av intelligens. Jag har skrivit här nere. Förstånd, begåvning, problemlösningsförmåga. Sen så språklig IQ, matematisk, rumslig, spatial. Rumslig, spatial är att förstå 3D. Alltså saker och ting i 3D. Hur bilder och ting fungerar. Spel och liknande. Musikalisk intelligens. Den är svår att mäta. Men det är sådana saker som man pratar om. Beethoven måste ha haft väldigt högt på det. För han var musikalisk och började göra musik redan innan han var 10 år gammal. Och sen social intelligens. Den har man inte satt lika högt i Sverige. Men social intelligens i till exempel Asien och Japan värderar man mycket högre än matematisk intelligens. Att kunna förstå andra människor och kunna förstå sig själv är en form av intelligens. Som räknas lika högt som de andra. Men vi värderar inte den i just västvärlden. Där finns flera olika intelligenstyper. Flera har jag inte nämnt. Där finns en som är ny, modern. Som man kallar för natur eller naturorienterad. Och det betyder att man har förståelse för olika fenomen i naturen. Om ni ser någonting där ute, till exempel i skogen. Och ni förstår varför det blev så, hur det blev så. Och kan se sammanhangen och dra paralleller och jämförelser. Det är en annan typ av intelligens. En annan typ av intelligens som inte man tidigare brytt sig om. Men att förstå hur saker och ting sker i naturen och varför. Och kunna se vad som kommer att hända, dra de slutsatserna. Det är också en form av intelligens. Men de här testerna med intelligens, det har man liksom, det finns inget riktigt sätt att mäta, jag skrivit här. För det finns så många olika typer av intelligens. Det finns ju personlighet och det finns sånt som arbetslust. Säg man har högt intelligens. Säg jag har så hög intelligens att jag är nära liksom, man kallar det då geni. Och ett geni då, som inte vill arbeta, är det en hög intelligens på en sån person som tycker att nej, ingenting är roligt, allting är tråkigt.
Men jag är jävligt smart. Så vad betyder det testet då på ett IQ-test? Och IQ kan också vara väldigt beroende av vilket intresse man har. Så har man en elev då, eller någon i roller, som är väldigt intresserad av till exempel bilar. Klart man kommer att bli, förstå mycket mer om bilar än någon som inte är dugg intresserad av bilar. Eller musik, då klart man utvecklar musikaliska. Eller matematik, som man kan koppla till någonting. Kanske man tycker att matematiken är kul och utvecklar den. Och sen har vi något också som IQ-testen aldrig testar. Det är samarbetsförmågan. Hur duktig är ni på att samarbeta med någon annan? Och den är ju jätteviktig i arbetslivet, att kunna samarbeta med andra. Kan ni inte samarbeta med andra, så är det inte många jobb där ute som det funkar. Alltså som man jobbar själv. Man brukar ha någon form av samarbete hela tiden. Och det är det tillsammans som man oftast utvecklas. Man utvecklas med andra. Och vad beror vårt IQ på? Ja, arv. Är många forskare är överens om att det är en ärftlighetsfaktor. Vi föds med en, låt säga så här, vi föds med olika benägenheter. Jag kanske föddes med en större benägenhet för just musik, konst och kreativitet och tredimensionell förståelse. Medan min syster var mer åt det matematiska talande och skrivande hållet. Att vi föddes med de olika, men man måste utveckla dem. För där är de som kanske har en högt IQ, men man får aldrig testas för det, man får aldrig utveckla det, och då blir det inte mer heller. Så att även om man föds, så att säga, smart, eller brukar man kalla det, talang kan man säga. Ser man har talang för någonting, så måste den talangen utvecklas. Om till exempel någon här inne föddes och egentligen har talang för att bli världens bästa i någonting. Handboll, fotboll, golf, vad som helst. En sport då. Men aldrig fått spela sporten. Har aldrig fått utöva sporten. Hur ska vi då veta att den personen är duktig på det? Vi måste utsättas för det, vi måste uppleva det. Och det där skolan kommer in. De olika ämnena ni har, de olika sakerna ni gör i skolan. Så frågan är, varför har vi hemkunskap? Varför har vi träslöjd? Varför har vi syslöjd? För ni vet kanske inte om ni har förmågan. Ni kanske inte vet om ni har fallenhet, läggningen eller intresset för det, för ni har provat det. Och då kanske det är någonting som utvecklas. Och då är det miljön, den andra punkten. Då kommer vi till det som är miljö. Och det som utvecklar, ja, det är miljön då. Och en person som man anses vara smart kan ju bero på att de har varit i rätt miljö. De har utsatts för de olika testerna, de har utsatts för olika problem som de ska lösa. Och då blir de bättre och bättre för att de klarar svåra saker. Det är IQ. Här har vi alltså innan att hjärnan förbrukar 20% av syreförbrukningen av kroppen. Och det är vila. Så hjärnan kan förbruka mycket mer. Om man börjar tänka mycket, så kan hjärnan förbruka mycket mer. Jag provar att gå bak här i klassrummet. Det borde funka. Så är man börjar tänka, räkna matte jättemycket. Sitter framför ett prov. Då börjar hjärnan förbruka kanske 60% av syret istället. Och kroppen tar mycket mindre. De olika organen. Så kommer jag till en annan punkt här. Hjärndöd. Hur vet man det? Och hjärndöd i de flesta kulturer anser man att personen är död. Att de inte finns längre. Och hjärndöd, det är blodcirkulationen till hjärnan har avstannat. Och där är ingen elektricitet i hjärnan. Det skickas inga signaler längre. Hjärnan funkar inte. Vi kan mäta att det händer ingenting. Och så har jag skrivit här ner donationskort. Jag har själv ett sånt här donationskort i min plånbok. Så om jag är med i en bilolycka på vägen hem idag, så när de hittar mig och jag är död, om jag är död eller de klarar inte återuppliva mig, så får de lov att plocka ut alla mina organ och göra vad de vill med dem. Och donationskort är framförallt för att rädda andra liv. De får göra precis vad de vill med mig. Jag har donerat bort hela min kropp. Det har ingen nytta av den. Jag är död, anser jag själv. Så att, nej. Man bara fyller i sånt kort och har det med sig. Så ser de det i plånboken. För de kollar i plånboken. De kollar vem jag är och de letar efter detta kortet. Hittar de det, så får de ta allt mitt blod och ge till någon som behöver det. De kan ta mitt hjärta till någon som behöver det. De kan plocka alla möjliga kroppsdelar. Lungor, njure, lever. Nej, men på andra sidan. Jag tar med det nästa gång och visar hur det ser ut. Vad sa du? Jag har det i min plånbok. Du har väl med dig? Där inne. Titta själva på donationskort på nätet, ska ni se. Så då donerar man, kan man donera sina egna organ om det är så att man hamnar i en olycka. Så kan de rädda liv. Och det är viktigt, för hamnar jag i en olycka och de konstaterar att han är död, så kanske de bara har en halvtimme på sig att plocka ut mitt hjärta, frysa ner det, flyga med helikoptern någon annanstans i Sverige, och så räddar de livet på någon annan som behövde det. Får de inte? Nej, men det har väl ändå hänt? Det har säkert hänt, men i Sverige får man inte leva och ta organ.
Det är vissa länder som Kina till exempel, och det här gillar. I Kina så ryktas det om att de skjuter folk i fängelser och tar organen och säljer dem. Så fängelserna tjänar pengar på människors organ. Skjuter fångarna i huvudet och de behöver hjärtat. Skjuter de i hjärtat och de behöver någonting på ögat eller till trumhinnan eller något annat i huvudet. Så de avrättar dem på olika sätt beroende på vilken kroppsdel de behöver till någon annan. Det finns delar i världen, då, ni har säkert hört talas om, där människor säljer sina organ för att få pengar. Säljer en njure, till exempel. Säljer en del av levern. De kanske får 10 000 kronor för att ta bort en av njuren, eller 5 000 kronor. Men det, operationen de gör kan vara så allvarlig så de dör av följder.